Anders Hallgren, Lars-Göran, min SSU, Backagården, brukar stå i mål, hängde ihop med Hans från Hylje, du vet, lill Bengen, LG, hallå, kom där med internationalen, du är alltid jag som... Just det, tjänare, du är kommunalråd i Svinarp. Så du är kvar i... Precis, kvar nere och bugar runt i skiten liksom, men... Men du har kommit upp där lite. Du, hur är det i Stockholm och mycket som händer? Du vet, det är nu vi ska toppa laget inför valet. Ja. Spännande. Ja, det är kul. Följt upp. Tanken är att partiet ska utse ett antal lokomotiv. Lokomotiv? Ja, vallokomotiv. Som kan dra igång valet. Och du vet, färgstarka personer som kan få ut budskapet till väljarna. Ja. Inte officiellt ännu, men ett mänskligare Sverige. Ett mänskligare Sverige? Ja. Årets valparoll. Ja. Du, kul att ses. Ja. Och du, förresten, ditt namn har nämnts. Mitt namn har nämnts? Alltså nu är det bara att börja leta lägenhet i Stockholm. Gunilla, det bor ju någonting. Jag vet, du kanske inte ska ta ut någonting i förskott. Ja, fast egentligen, jag förstår ju varför de tänker på mig, va? Jag bor nu och jobbar i verkligheten. Jag bor med stora frågor och snabba beslut. Känn du, va? Vad är Bannarura? Bannarura? Pjärdolona robota. Alltså, vad exakt är det vi tittar på här? Blöjor. Ja, jag vet det, men de ser likadana ut. Den högra, den har dry sensitive, vilket innebär att den har 34% högre uppsugningsförmåga. Den är också anti-odor control, men den kostar mer. 8 kronor istället för 5 kronor. Ursäkta, kortis, Lars-Göran, besöket på Gnistan idag. Alltså, är det sånt här jag ska hålla på med? Är det blöjor och köra handikappbesök? Ja, funktionshindrad. Inte handikappad, det heter inte handikappad. Ska vi ta det dyra alternativet då? Vad är det med henne då? Det är du som kommer få frågor. Varför kommer du undra på antalet blöjor till pensionärerna? Inte jag. Vänta. Det är mitt namn har nämnts. Vad? Alltså, i Stockholm. I Stockholm. Av vem? Det vet jag inte. Men jag träffade Anders Hallgren. Du vet, han som jag kompis med från Backåssidan. Okay. I alla fall, de letar lokomotiv. Lokomotiv? Mm-hmm. Och... om du vill så kan jag ju nämna ditt namn. Visst. Är färdiga med det här? Ja, vi är färdiga. Härlig. Har du satt in i blöjorna? Nej, men jag tror att den dry sensitive är bäst. Alltså den har bäst uppsugningsförmåga. Vad är det? Jag slutar röka. När då? Ja, för 6 timmar sen och 23 minuter sen, för det var exakt. Plåster överallt.
Kliar det så mycket? Glöm inte att du ska stå innanför strecket. Ja, det är under din tändare. Tack. Har du inte slutat röka? Jag också för 2 veckor sedan, men det går fan inte. Kan du ta det lugnt, Anna-Greta? Där upp. Nej, Gunvor har redan pratat med mig. Ja, ju färre blöjor, desto mindre sopor. Det är inte en besparing, utan en förbättring. Det är så du ska säga. Mm. Apropå det så såg jag att kommunen söker en informatör. Mm. Jag tänker söka den tjänsten. Jonna, du nej. Behöver en informatör. Jag behöver ingen hjälp. Va? Kan du öppna dörren? Stäng dörren efter mig. Jonna! Fel dörr! Men alltså jag har kollat på det här, Lars-Göran. Alltså det finns ju ingen mediestrategi, det finns ingen handlingsplan. Är det någon här ens som har fått mediaträning? Va? Va fan? Va? Nej, jag stötte på en gammal kompis. Han sa att mitt namn hade nämnts. Ditt namn? Han står ingenting om det. Sven Kristersson? Varför är han här? Jo, han har varit bra på att profilera sig. Du vet den värdighetsgarantin som han fick igenom i Osby. Har blivit en förebild för många kommuner. Så. Ja. Men vadå? Jag trodde inte du var intresserad av rikspolitiken. Nej, men alltså, jag om partiet kallar så... Jag vet vad du måste göra. Du måste göra ett utspel. Om vad? Jo, men om allt positivt som du har gjort för den här kommunen. Lars-Göran... Lars-Göran, Gnistan. Ja, men inte nu. Ja, men Sydnytt kommer dit och gör reportage. Har vi allt med just nu? Ja. Lars-Göran, rådet för funktionsnedsättningsfrågor har möte nu nere på lagunen. Ja, vadå nu? Gunnar, jag kan inte det nu. Vi ska på ett studiebesök på det här... Gnistan, så du får ta dig. Säg att jag håller på att sätta mig in i de funktions... Nedsattas situation. Jag tar detta på jättestort allvar. Hälsa dig. Han ska vara med på tv. Ja, hej. Det här är hon. Alltså, Gnistan är ett pilotprojekt som bedrivs av kommunen sedan 2 år tillbaka. Ja, så jag får inte säga handikappad längre? Nej, funktionsnedsättning. Va? Funktionshindrad heter det väl? Nej, det var förra året. Aha. Ja, så det är inget hinder att vara handikappad, eller? Nej, men säg vad som helst, men inte handikappad. Jonna, kan du fixa numret till Anders Hallgren? Han jobbar på kansliet i Stockholm. Ja. Jaha, så det är du som ska filma mig då? Ja. Ja, brukar du filma nyheter och sen? Så sist jobbade jag på Stjärnorna på slottet. Hej, du, Jonna, det var vi som talade vid om att göra här. Hej, Jenny Svensson. Ja, den här verksamheten är mycket stolta över. Ja, vi har inte så mycket tid, så... Nej, jag gör vad du vill. Jag håller oss. Vi ses sen då. Hallå, mamma! Jag skulle vilja att du och Sigge, ni ska stå där borta. Ja. Och... Va? Jag hör inte... Skulle vi kunna stänga av? Ja, jag vill. Nej, gärna ljud. Testing. 1, 2, 3. Mitt namn är Lars-Göran Bengtsson. Hör du mig? Ja! Va? Vad fan? Vad sa du? Pengar! Pengar? Ja! Va? Ja!
Vad fan, jag har inga pengar! Nej, släpp mig! Nej, släpp, jag har inga pengar! Om du kunde stå här med Sigge och berätta lite om verksamheten. Vi är ju väldigt stolta över denna pilotverksamheten som vi driver här sedan ett par år tillbaka. Och många av de här människorna, de har ju liksom ingen riktig plats i samhället på det viset. Va? Men vi inom socialdemokratin, vi har ju alltid sagt att alla ska ha plats i samhället oavsett. Liksom. Alltså även de som har någon typ av funktions... nedsättning. Att de också får plats. Så det är kort sagt ett mänskligare Sverige skulle man kunna säga. Jag kan ta det här. Vi vill gärna ha, Sigge, kom här. Vi vill gärna ha ett mänskligare Sverige. Ja! Tack. Ja, då skulle vi bara behöva lite klippbilder också. Jaha, okej, okay, självklart. Ja. Är du nöjd? Yes, ja. Det är bra, Jonna. Alltså, vad var det den där killen ville? Han skulle ha mina pengar. Ja, jag tror att han menar att han ville ha flitpengen. Flitpengen? Ja, du vet, kommunen betalar ju ut en symbolisk summa till alla som beviljats plats på dagverksamheten enligt LLS. Ja, så de får flitpengar? Ja, inte nu längre. Du drog ju in dem. Va? Är ni nöjda? Ja då. När kommer det sändas? Imorgon skulle jag tro. Okej. Okay. Mobilsvar. Tack. Hej, Anders Hallgren. Detta är Lars-Göran Bengtsson, kommunalråd i Svinarp. Du, jag har gjort en liten grej här som kommer att visas i Sydnytt som du kanske kunde vara intresserad av att titta på. Det var allt. Tack, hej. Vad var det? Det, Jonna, det var ett utspel. Socialdemokraterna avslöjade idag sin nya valplattform. Snart. Det är ju som alla vet. Gunilla, ska du inte komma och kolla? Du, jag har jättebra. Årets valplattform är ett mänskligare Sverige. Ja, jag visste han skulle säga det. Det visste jag redan. Tar större ansvar för låginkomsttagare, ensamstående. Jag har fått ett sms. Tutt, du gillar dig. Du gillar mig. Gunilla, jag fick ett sms från Anders Hallgren. Det står Tutt, du gillar mig. För det finns ett parti, och det är mitt första budskap, som försöker ta sig in i alla politiska församlingar. Då kan jag posta dig. Tack, tack. Hur går det med räkningen? Ja, det går sådär. Hans, min katt, han blir så stressad hemma när jag inte röker. Jag tror jag behöver rök. Du? Har du hört att Lars-Göran ska till Stockholm? I Stockholm? Ska han hälsa på kungen? Nej, han ska flytta dit. Så Totte gillar dig. Men vem är Totte? Totte är Jonna. Ja, jag har kikat lite på kansliets hemsida här. Och jag har några möjliga kandidater. Det kan vara Tord Lundgren, politisk sakkunnig åt migrationsministern. Torvald Jürgensen, departementsråd. Och sen fortsätter listan sådär. Alltså, så någon på regeringskansliet gillar dig? Eller? Ja, men detta betyder ju att någonting är på gång, va? Och de vill ha mig. Men varför frågar du inte bara vem Totte var? Ja, men alla där uppe har ju sådana smeknamn. Jag ville liksom inte att Anders skulle tro att jag inte visste någonting. Alltså, ja. Ja. Hur länge har vi jobbat ihop? 15 år snart, va? Hur kunde du? Va? Vad pratar du om? Jag vet allt om Stockholm. Maggan i receptionen har berättat allting. Jag är den enda som inte fått veta någonting. Men jag tänkte dumpa här med Mats och Jonna. Nu börjar det. Vad är det som börjar? TV. Kommunalrådet Lars-Göran Bengtsson. Jag undrar, det är klart att du följde mig till Stockholm. Jag klarar mig inte utan dig. Jag vet ju hur. Vi är väldigt stolta över den här pilotverksamheten som bedriver sedan ett par år tillbaka. Och man kan säga att många av de här människorna har ju liksom ingen direkt plats i dagens samhälle. Men vi är inom socialdemokratin. Okej, gott folk. Hallå. Jag vill ha varit lite tillkännagivande att göra här. Jag vet att det har gått en del rykten och så. Men när kommunalrådet tror att kameran är avstängd, låter det annorlunda? Ja, absolut. Du, var någon skillnad att filma detta eller stjärnorna på slutet? Alltså det var inga direkta charmer. De har... Vad fan är det? Tydligen har de rösträtt, de här människorna. Hur fan kan de ha det? De kan ju fan inte gå på toaletten själva. De kan fan inte få rösta. Det är makalöst, jag fattar inte det.
Nu till Burlöv där en 55-åring åtalas efter biljakt på gågatan. Mannen körde i motsatt körriktning, struntade i väjningsplikten och körde 40 km i timmen på gågatan i centrala Burlöv. Flera personer fick kasta sig. Kom igen. Alltså lyckligtvis var det ju bara sydnytt, va? Så att förhoppningsvis har han ju missat mitt meddelande och inte sett det där. Anders, hej. Detta är Lars-Göran Bengtsson som ringer dig. Det blir lite tokigt med det här inslaget, så att du kan ju ringa mig vid tillfälle. Tack så mycket, hej. Hallå, Lars-Göran. Hej Mats. Va? Johan, byt kanal! I den skånska kommunen Svinarp har kommunalrådet Lars-Göran Bengtsson hamnat i blåsväder efter ett besök på en daglig verksamhet för psykiskt funktionsnedsatta. Gunvor, vad ska jag säga? Tyvärr, Lars-Göran är inte här, jag kan inte hjälpa. Har du sett Lars-Göran? Nej! Svara aldrig denna människan! Jag är på möte. Du kan inte vara på möte hela dagen. Jag menar, säg att jag är på semester då. Hej Anders, jag har sökt dig hela... Var är du på semester? Var är jag på semester? Bahamas! Sydsvenska längre, jag sa att du var på möte. Jag sa precis till radion att han var på semester. Ja men vänta, jag kan väl ha kommit hem från den semestern? Från Bahamas, det gick snabbt. TV har ringt mig hela dagen. Vad har du sagt? Att han är på semester. Ja, vadå, det var det jag skulle säga. Ja. Men var? Danmark. I Danmark? Vad fan gör jag där nu? Ja, du tänker över din situation. Okej, du är i Danmark och funderar över din situation. Eller på Bahamas. Det är utmärkt, då kan han ha flugit via Kastrup och då har han de facto varit i Danmark. Nej, sluta nu, sluta! Kan någon vänlig människa säga vad fan är jag någonstans? Hallå? Ja, han är inte här. Hej. Nej, Ulle, det här funkar inte. Vi måste komma på en plan nu. Jonna, säg vad jag ska göra så gör jag det. Här så jag ska göra en pudel. En pudel. En pudel består av tre delmoment. Det är erkännande, ursäkt, åtgärdsförslag. En pudel? Ja, men det finns ju självklart fler sätt att hantera den här situationen på. Men du kan gå till attack, förnekelse. Du kan försöka minimera problemet genom att förminska det, etc. Men jag menar, i den här situationen så tror jag att en pudel är det enda rätta. Så jag ska bara säga förlåt. Ja. Jag sprang på Sydsvenskan och Norra Skånes där nere. Margarita utan ost, vem var det? Ja. Åtgärdsförslaget då? Hur visar vi att vi, eller att du Lars-Göran, bryr dig om någon funktionsnedsatta situation i samhället? Flit, pengen, match kanske. Vadå? Alltså, de funktionsnedsatta fick en så kallad flitpeng, men den drogs in. Drog du in någon funktionsnedsatta flitpeng? Mm. Men om vi höjer, alltså, vad fick de innan? 26 kronor. Fan, det räcker ju inte ens att gå på bio, alltså. Jag läste om en kommun som genomförde något som heter Handikappad för en dag. Vad är det? Jo, då fick beslutsfattarna iklädda sig rollen som handikappad under en dag. Man kunde sitta i rullstol, vara blind... Det är inte en dålig idé, hörni. Nej, jag springer inte runt och leker blind. Vi tar och för in den här flitpengen igen och höjer den till, vad säger vi, 40 kronor. Det räcker till Sommarland och glass. Ja, precis. Alltså det vore ju fantastiskt för Lars-Göran om han fick ge sin version i Aktuellt. Ja, precis. Ja, men vad bra. Ja, en pudel. Ja. Ja, men det blir toppen. Jättebra. Du, finns det någon chans att man skulle kunna göra det på länk istället? Ja. Ja, perfekt. Tack. Hej. Jo, men det finns faktiskt de som gör bort sig. Ber om ursäkt. Kommer tillbaka som partiledare. Tänk på det. Lars-Göran. Vi ses imorgon. Du, jag har tänkt på en grej. Aktuellt imorgon. Pudeln. Vi gör den härifrån på länk. Johnny, jag orkar inte. Jag klarar inte av det. Jag följer med dig hem och så coachar jag dig. Nej. Jo, det tar inte lång tid. Jag förstår att många människor känner en upprördhet. Och, förlåt, alltså det är, vattnet är avstängt så diskmaskinen... Och sen?
Jag vill rikta min ursäkt till alla de som har en funktionsnedsättning eller lever i närhet av denna ofta bortglömda grupp. Vad är ni? Du vet det där dumma som pappa sa. Om handikappade. Mm. Det heter, men Johan, det heter funktionsnedsatta. Jag tror att det sitter, Lars-Göran. Ja. Vad är Gunilla? Konferens. Ses imorgon. Tack, Jonna. Finns det mer glass? Nej. Erkännande ursäkt åtgärd. Erkännande ursäkt åtgärd. Erkännande ursäkt åtgärd. Varför sa du så i TV? Nu är det så här. Det du ska säga som det är. Jag hade aldrig sagt de sakerna som jag sa i TV om jag hade vetat att de höll på smygfilm. Ja, men det spelar mig ingen roll. Vad jag vill bara ha sagt att det jag sa där, det har misstolkats och förstorats upp på ny media. Fan, är en stor del av detta. Ja, men allting finns på band. Jag måste in och göra en pudel nu. Pudel? Pudel. Vad menar du med det? Nej, det är... Ja, men... Här är han, smygfilmaren. Jag tänkte att vi kunde vara här inne. Ja, okej. Okay. Nu, Lars, vet du vad du ska säga nu? Erkännande ursäkt åtgärd. Ja. Hur ser det ut? Det ser ut som en typisk kommunpolitiker. Självgod och liksom uppsvullen på något sätt. Varför ser han så uppsvullen ut? Jag vet inte. Ta det lugnt med snickarna. Annars hör du inte vad de säger i Stockholm. Ja, fast det är nog konstigt med håret. Ja. Hur gör det? Ja, han ser uppsvullen ut. Det ser han så ut. Kanske han skulle testa att ta sig glasögon. Ja. Det är en dom med dig. Varför då? Vi kan väl pröva. Hur ser det ut? Toppen! Super! Sändningen börjar nu, men alltså, du kommer inte in förrän som 10 minuter. Säkert. Så om du vill gå på toaletten så... Okej. Okay. Ja, jag gör det. Erkännande ursäkt åtgärd. Välkommen hit, socialminister Torsten Wiklund. Tack. Din partikamrat Lars-Göran Bengtsson, han har sagt att funktionshindrade borde inte ha rösträtt. Vad säger du om det? Jag vill poängtera att Lars-Göran Bengtsson i sitt uttalande inte gav uttryck för partiets linje. Men i den här intervjun så avslöjar Lars-Göran Bengtsson med. Det är ju Torsten... Kommer vi... er nya valparoll, ett mänskligare Sverige. Det är någonting som bara... Fattar ni? Det är han! Torsten Wiklund! Ja! Men du, det börjar nu. Du måste gå in. Va? Du måste in. Johan, det var socialminister. Håll dig till det vi har repeterat in bara, okej? Okay? Och kom ihåg, Totte gillar dig. Totte gillar mig. Mm. Det här ger ju verkligen intryck av att Lars-Göran Bengtsson mycket väl vet vad partiet står och vad som diskuteras i toppen. Det rör sig om en olycklig omständighet och som jag tror att Lars-Göran Bengtsson själv håller med om. Ja, vi ska höra med Lars-Göran Bengtsson. Han är med oss nu direkt från Svinarp. Varför sa du så här? Han hör inte vad hon säger. Ja. Lars-Göran Bengtsson, du har alltså sagt att funktionshindrade borde inte ha rösträtt. Varför sa du det? Tack för att jag får vara med. Varför uttryckte du dig så här? Jag vill... Till att börja med så vill jag bara säga att jag förstår att många människor är upprörda över de kommentarer som jag hade i detta inslaget. Ångrar du det här uttalandet idag? Nej,
Självklart inte. Och här vill jag vara mycket tydlig. Du menar alltså att funktionshindrade borde frånta sin rösträtt? Det är rätt uppfattat. Jag klarar inte där. Och jag vet att Torsten och jag är helt eniga i denna frågan. Torsten Wiklund, vad säger du om det här? Ja, vad ska man säga? Det är ju inte alls i partiets linje, så att det får stå för hans egna uppfattningar. Jag gillar verkligen Totte. Ja? Jag hann ju inte säga någonting om det, men jag höjer flitpengen. Det bara gick... Alltså det kanske inte hade gjort någon skillnad. Nej, det kanske inte hade gjort. Gunvar, vad var det andra förslaget som du hade? Lyssna på det här. Nu är det klart vilka som ska ingå i den nya regeringen och agera vallokomotiv inför valet. Det är Sven Kristersson är med där. Japp. Ja, han har bra på att profilera sig med den där värdighetsgarantin. Ja, det är väl det han har med. Det är att profilera sig. Det är ju... Ja, du har väl också profilerat dig, fast kanske inte på riktigt samma sätt. Redo, killar? Pressen väntar där nere. Okej, Johanna. Rock and roll. Det här, Johanna, hur trivs du med ditt nya jobb nu då? Jo, det börjar bra tycker jag. Ja. Det där sms:et från Anders Hallgren. Ja. Det var tydligen som han hade skickat fel. Alltså. Så Totte gillar inte dig? Nej, Totte gillar inte mig längre. Mm. Ska inte Gunvar med? Gunvar, kommer du? Hallå? Ja. Va? Hallå. Hallå, vad sa du? Jag är döv. Jag kan inte prata. Ja, jag leker döv. Hej.